november. Jörgen Persson slog ut Janssen då med 3-1 i kvartsfinalen. Jörgen gick ju och vann den där socktiteln till slut efter bland annat seger mot Waldner i semifinalen. Nu börjar vi tredje set alltså. Janssen servar. Voilà. Jag tror att kinesen måste ha en mycket bra start i detta tredje set nu för att ställa till besvär för Waldner. Voilà. För Waldner, han har nu den där blicken, den där koncentrationen och allt det där som han plockar fram ibland till de riktigt stora mästerskapen. Så han skadefri. Och i bra form. Väl förberedd. Såg ju inte sådär jättebra ut i lagtävlingen förvisso. Började dåligt. Förlorade stort mot Samsonov. Som spelar semifinal senare här ikväll. Mot världsettan Kong Linghui. Bra fåran utav Janssen där, som gör 3-2 i tredje sets första servegame. Vi har alltså två kineser i semifinal. Vi har Waldner och vi har Samsonov. Vi hade 6 kineser, egentligen 7 bland de 16 bästa. Vi hade 4 kineser, egentligen 5 i kvartsfinal. Men jag säger egentligen så menar jag då och räknar in Hishiben. Som spelade VM-final i dubbel i Skandinavien 1985. Men som numera representerar Spanien utom alla tänkbara nationer. Vann i ledningen 4-3. 5-3. Lurigt slagen får en. Långt ut på Janssens backhandsida. På kanten dessutom. Bra serve mot Gio nu. 4 poäng i rad. Stoppboll. Den här gången han Gio. Kan han komma och komma? Oh! Nätrullare. Annars hade Gio lagt över den på kinesens planhalva också. Okej, 4-1 egen serve till Gio där. Servebyte. Det är mycket som skiljer där, trots att han låg på knä och slog sin backhand. Har vi Jörgen Persson som spelar semifinal imorgon alltså tillsammans med Waldner i dubbel. Möter Shibutan, Matsushita, Japan. Ja, nu är Janssen konfunderad. Nu tittar han mot sin coach. Nu letar han efter råd. Nu behöver han all tänkbar hjälp för att vända på detta. Men jag tror inte den hjälpen finns. Där har vi de svenska landslagstjejerna i bild också. Ni såg Åsa Svensson, Pernilla Pettersson, Jenny Jönsson och debutanten. Veronica Agelsson, 16 år gammal. Vilken backhand, Waldner. Och så tar han bollen, så ner. Med foten där på volley. Och tar upp den direkt. Det är du, Janssen. Träna på det. Titta här. Där kommer den. Alltså. Kinesisk blackout. 10-5. 11-5. Ja. Det är nog VM-final imorgon, Waldner, åtminstone i singel. Janssen får nog nöja sig med en bronsmedalj. Vilket är ju en stor framgång, vilket fall som helst för Janssen. Som är den stora sensationen i här singel. Liu Guoliang, den olympiska mästaren, försvann ju. Slogs ut av Karakasevic. Ding Song åkte på Deng. Rejält utspelad av Samsonov i kvartsfinalen. Ma Wenge försvann i det inbördes kinesiska mötet med världsmästaren Kong Linghui. Och drömfinalen imorgon är naturligtvis Waldner mot Kong Linghui. Samsonov får ursäkta. Det är drömfinalen också av ett annat skäl. Jag är mer bekymrad för motståndet Samsonov.
och Wallens vägnar än vad jag är för världsmästaren, världsettan Kong, som ju Wallen slog i lagmatchen. Sveriges enda seger där. Nu är det nästan uppvisningsspel. Jansen bjuder till med ännu en stoppboll. Men det är 13-7. 13-7 till Wallner. I det här läget gäller det bara att Gio nu behåller koncentrationen och inte funderar så mycket på morgondagen som jag gör. 9-13. Och så har vi till Jansen igen. Jo, lite stillastående nu. Lite passiv. Måste nog själv behålla initiativet. 10-13. Tre poäng i rad för Jansen. Låt honom inte vinna det här servegamet 5-0. Då blir det lite otäckt. Ta en poäng nu direkt. Och sen gärna en till. Ett serv. 10-13. Underbar backhand. Inte nog med att han blockerar attacken. Han styr attacken också med sin backhand. Ut diagonalt. Och där var inte Jansen med. Och så missar han serven Jansen. 15-10. Ja, där var han på väg att gå i kapp. Men servmissar har han inte råd med mot Wallner. Serves. 16-10. Och Tickan och Kjell-Åke Wallner. 17-10. Väldigt lugna. Och Serves i rad. 4 poäng till VM-final. Oj vad han skojar med Jansen nu. 18-10. 18-11. Tack en nät ut. Tre poäng till. Knyt ihop. 11, löst slagen. Lop. Jansen är på väg att bli utspelad. 21-17, 21-14, 19-11 nu. Det är stora siffror. Och det anmärkningsvärda är att Wallner ännu inte har förlorat ett set på vägen till VM-finalen 1997. Trots Jansens snabba 13-7-ledning i det första setet. 9 stycken set och matchbollar, Jan-Ove Wallner. Åtta kvar. 12-12. Ni har sett en ny variant på Jan-Ove Wallners utspelningar. Vi har på nytt sett världsmästarspel. Vi får se imorgon om han blir världsmästare. Men fortsätter han så här så undrar jag vem som ska kunna stoppa honom. Är det någon så är det Samsonov. Eller möjligtvis då världsmästaren, den regerande världsmästaren själv, Kong Linghui. För Jan-Ove Wallner är nu uppe i 6 3-0-segrar i VM-turneringen. 21-17, 21-14, 21-12 mot Jansen. Det är siffror som talas i tydliga språk. Vilken morgondag vi har att se fram emot.